Det är en gammal guldhjälte det för just Malmö FF. Hareides Malmö har gått bra men har haft det svårt den senaste tiden mot just Häcken. Frågan är om förre Häckenspelaren Levicki kan ändra på det. Ja, men visst är det härligt att gå på fotboll och solen skiner. Mycket välkomna till stadion i Malmö där Malmö FF alltid i stort sett är favorit. Mycket folk, inte minst i den numera så välkända klacken där. Faktum är ändå att de sex senaste mötena, de här lagen emellan, då har Häcken 4 segrar och 2 matcher har slutat oavgjort. Det här är i omgång 9, en omgång som inleddes i måndags med Djurgårdsseger där. Kalmar besegrade Falkenberg. Igår hade vi 4 matcher där Gävle vann sin premiär på nya Gavlevallen. Och Elfsborg gick upp i åtminstone tillfällig serieledning genom att besegra Helsingborg. Imorgon rundar vi omgången med 2 topp... Eller... I kväll rundar vi med också IFK Göteborg mot AIK. Tabellen är som sagt, det är Elfsborg som toppar, men både IFK Göteborg och Malmö FF kan kliva förbi boråsarna vid seger i kväll. BK Häcken är just nu på en 8:e plats efter att ha spelat bra och vunnit många poäng på den senare delen. Men som sagt, hur stark är då den här traditionens makt egentligen? Frågan är berättigad. Kan Malmö FF verkligen besegra BK Häcken? Vi har svaret inom ett par timmar. Nu lägger vi fokus på de båda lagen. Vi börjar med gästerna från Hisingen som saknar duktiga spelare, viktiga spelare. Ikari Arkivu, Martin Eriksson, motorn. Man saknar också Frölund och Tom Söderberg, 2 försvarsresar. Ser vi startelvan för Häcken så ser vi att unge Joel Andersson, tröja nummer 27, kliver in från start igen. Han spelade senast från start mot HBK. I övrigt är det ett lag vi känner igen. En uppställning som vi kallar 4-3-3 där Pekalski och Samuel Gustafsson kommer gå lite lägre och Simon Gustafsson något framför dem. Det är väl vad vi kan räkna med. Recepi finns på bänken. Pekalski centralt på mittfältet och längst ner i mittlåset där tillsammans med Lugano. Där har vi Jasmin Sudic. 3 gamla MFF-spelare alltså. Sudic som har kommit tillbaka på ett väldigt fint sätt. Killen har ju drabbats av inte mindre än 3 korsbandsskador. Så här säger han själv om att möta just Malmö FF. Varma känslor. Jag har ett förflutet här. Fina minnen på den här arenan och med den här klubben. Så att det är starka känslor. Men det är dags för en allsvensk match och då får man lägga det åt sidan. På vilket sätt har du tänkt dig att stoppa deras erkänt skickliga forwards? Det blir en utmaning. De har bra spelare som vi har koll på. Som sagt, det blir en utmaning. Men det gäller att vara väldigt nära dem hela tiden. Både Berget och Rosenberg. För det är 2 skickliga forwards som behöver små ytor för att göra mål. Det faktum att Häcken har varit framgångsrika i flera år nu mot just Malmö FF. Har du svaret på varför det är så? Själv tror jag det är att båda klubbarna spelar ganska likt. Malmö är inte vana vid att inte vara bollförande laget och Häcken är skickliga med boll så att jag hoppas att vi ska kunna utnyttja det idag också. Ja, blir det en ny skräll? Skräll är det väl inte om vi vinner, men jag hoppas på att vi kan åka hem med 3 poäng. Han har inte varit så väldigt länge i Häcken. Det är intressant att höra hur han ibland pratar om sitt lag som Häcken och ibland som vi. Så kanske det. Nu lägger vi mer fokus på ett hemmalag, Malmö FF, som ju saknar Rasmus Bengtsson. Molins är fortfarande saknad, men positivt för Malmös del är att Molins var med och kände på U21-spel här i veckan. Och där har ju Malmö ytterligare kanske en dimension att plocka fram framöver. Här är startelvan där vi noterar med glädje att nummer 7, Simon Kron, är tillbaka efter skadebekymmer. Ikväll gör han säsongens första match i Malmös
tröja i en uppställning som Hareide positionerar på det här viset. Oskar Levicki centralt på mittfältet tillsammans med Adu. Längst fram spelar Berget Stekhet ihop med Rosenberg. Och vi får inte glömma att till vänster på mittfältet Magnus Wolf Eikrem går som tåget. Dundersuccé, det är väl ord som man kan använda. Fyra mål, och de där fyra har han gjort alltså på de två senaste matcherna. Totalt sett har norrmannen stått för inte mindre än 10 poäng på 8 omgångar. Det är en hygglig start i en ny klubb. Det är fint väder, det är viktiga poäng att spela på. Varför inte känna in den sköna atmosfären som nu mer finns på Malmö när det är dags för match. Fotbollspublik blir bara bättre och bättre. Malmö är kanske ett av de lagen som har dragit igång det, så vi får nästan en känsla av att vi är i Sydeuropa någonstans. Peter Gerhardsson, kan du ge oss några viktiga detaljer i eran plan för att försöka besegra Malmö? Vi kan börja med att fokusera på att göra vår bästa prestation för året. Det tror jag behövs. Sen är det att få en väldigt bra tajt defensivt. De har många skickliga spelare framme, alltså framförallt den här centrala ytan framför våra mittbackar måste vi komma åt både tidigt och sent i vårt försvarsspel. Och offensivt hitta in framförallt bakom deras centrala mittfältare och få ett vasst omställningsspel för att kunna såra dem. Peter, kan du känna att ni på något sätt har någon fördel av det där att ni har 6 raka utan förlust mot Malmö? Betyder det någonting inför den här matchen? Det ska nog fråga dem om i så fall. Jag är absolut inte mig, utan det är en ny prestation som behövs. Så att, jag hoppas de tänker på det och funderar på det. Jag förstår det. Lycka till. Ja, tack. Ja, vi får väl höra när Åge Hareide får på sig lurarna hur det ligger till med det där. De yttre förutsättningarna är som sagt perfekta, vädret, och dessutom har vi en matta i perfekt skick. Åge, välkommen till oss. Tack. Det pratas om att Häcken är något av ett spöklag för Malmö. Tror Åge Hareide på spöken egentligen? Nej, gör det inte. Men de har varit duktiga mot oss. De var duktiga i fjol och varit duktiga år innan. Så, men varje match lever sitt eget liv, tror jag, uansett. Och, vi ska försöka göra ännu på det spöket här.
Och jag läste att du hade tagit hjälp av Lewicki i ditt sätt att lägga upp taktiken. Vad kom ni fram till? Kan du ge oss några detaljer där? Nej, ingen. Alltså, det var, vi bara stämma av med Oskar i förhållande till det som vi har sett själva. Och det handlar mest om att stoppa Häcken från att spela, inte ge dem ytor och spela på dem. Men det är så duktiga både att lämna ytor och använda ytor på väldigt rörligt spel. Det är lite annorlunda än många andra svenska lag. Så visst, de får plats så är de väldigt duktiga. Tack för det, Åge. Lycka till. Tack. Nu är det dags att titta till vilka det är som håller i det här. Det är Martin Hansson som är huvuddomare. Han vet ni är från Holmsjö. Fredrik Nilsson, Joakim Flink är assisterande domare. Och vi kan väl lika gärna ta med fjärde domare. Det är Fredrik Klitta. Eller vad säger jag? Han heter Fredrik Klitte. Jag ber om ursäkt, Fredrik. Oj. Ja, men så trevligt stämning det är på Malmö stadion. Ja, då lägger vi fokus på fotboll. De här lagen har möts. Jag får nog lugna mig lite grann. Jag ber om ursäkt för det. Nu tar de här bilderna så länge. Sex gånger har de mötts i allsvenska sammanhang här i Malmö. Malmö har 11 vinster, Häcken har 9. Sex gånger har det blivit kryss. Vad tar den här matchen vägen? Snart får vi veta det. Det blir mycket intressant och det finns förutsättningar för en riktigt underhållande fotbollsmatch. För det är två lag som kan bjuda på tempostark, finurlig, teknisk fotboll. Hoppas att vi får se det ikväll. Robin Olsen får känna på bollen. Vi har i backlinjen Tinnerholm. Vi har Erik Johansson. Och så har vi Filip Hylander. Där ute, peruanen, är den offensiva Jotun. Här Adu. Lugano försöker hålla undan för Berget. De två norrmännen Berget, ja, de är tre med Hareide, men Berget och Eikrem har ju inlett sin session här i Malmö på ett mycket imponerande sätt. Inte minst poängmässigt. Simon Kron undan Lugano. När det blir trångt central. Lewicki tappar boll i farligt läge. Tinnerholm går en rejäl tryckare och den kommer väl ganska sent. Där har frisparken. Det är Joel Andersson som trycker undan Tinnerholm. Bra jobbat av Kron som har lagt på sig några kilo. Där hade han nytta av musklerna. Frispark i ett gyllene läge för Malmö FF. Första gången i truppen till och med. Det är Simon Kron som har väntat länge på den här kvällen nu. Kjellqvist styr upp en mur. Malmö hjälper till med den för att göra det jobbigt för Kjellqvist genom att ställa Erik Johansson, Berget och Hylander i den samma. Eikrem är intresserad, men jag undrar om Rosenberg släpper den här. Det blir Rosenberg. Han går för sitt tredje. Och det var inte ens nära.
Rosenberg som när han kom hem till Malmö hade höga förväntningar på sig. Men det han presterade, det var väl mer än vad Malmö-publiken hade vågat hoppas på. Jotun. Det kan bli intressanta löpdueller där ute. Där Jotun har Nasiro emot sig. Kron vinner en ny närkamp. Det där gör Berget på ett bra sätt. Han har med sig Rosenberg. Samuel Gustafsson håller undan, får frispark. Samuel Gustafsson, tröja nummer 22. Brorsan Simon längre fram i banan, tröja nummer 7. Det där är Samuel som nu har slagit sig in i allvar i startelvan. Medan Simon ju har varit bofast en längre tid och är ju supertalangen, en av svensk fotbolls kanske allra största. Den brytningen från Rosenberg kan ge resultat. Berget ger sig iväg i djupled. Rosenberg håller i för länge och kan inte riktigt bestämma sig för vilket alternativ han ska välja. Häcken inleder ganska lågt ner i banan. Det är viktigt att stänga de där ytorna. Här är man starka när man vänder på spelet. Simon Gustafsson, han har Thorvaldsson med sig. Thorvaldsson. Och så är det ett mycket stabilt första ingripande av Filip Helander. Så följsam, så vältajmad. Och det är en spelare med ett stort självförtroende och det märks så tydligt i den typen av situationer. Här är Leonard Sota. Sudic, ett uppspel som hamnar hos Tinnerholm. Nasiru Mohamed på tillbaks den av Thorvaldsson. Kommer förbi en, kommer inte förbi Levicki. Vill ha frispark, det får han inte. Men på nytt så var det en intention från Häcken. När man vill vinna boll så ställer man om och gör det med bra tempo. Och det har ju varit matcher tidigare den här säsongen när Malmö har tappat boll och då varit väldigt sårbara. Simon Kron. Det är väl alla lag i och för sig, men man har inte kommit hem så snabbt och kvickt och kompakt som man vill. Det är det jag är ute efter. Levicki. Tinnerholm börjar om på Erik Johansson.
Men de här lagen möttes på Swedbankstadion förra säsongen. För övrigt i början av maj månad. Då fick Häcken en drömstart. Två snabba mål av Mustafa El Kabir. Det gjorde att Häcken senare kunde vinna den matchen med 2-1. Lander har börjat oerhört stabilt. Igen. Här är Joel Andersson. Gerhardsson kommer alltså till Malmö och gör det med två segrar i bagaget. Viktiga sådana, båda med siffrorna 2-0. Sota. Här Simon Gustafsson. Jotun, det blir ingen riktig ordning. Thorvaldsson. Jotun räddar upp den sekvensen och lugnt agerat. Det ser nästan farligt ut, men Levicki tillsammans med Tinnerholm ser till att spela sig ur den trånga situationen. Därefter frispark för Rosenberg. Där är Pekalski, som ju har haft en hel del skadebekymmer, men gjorde ju stort avtryck just här i Malmö. Genombrottet fick han 2010 i och med den här guldsäsongen. Tappar Malmö boll. Vad kan Samuel Gustafsson göra? Rosenberg vinner tillbaks den. Gustafsson tog för god tid på sig. Eikrem. Här Levicki. Passningen för snål mot Simon Kroh. Kroh på nytt. Mot Rosenberg som faktiskt skriver högst i den där duellen med Lugano. Annars är Lugano erkänt oerhört skicklig just i luftrummet. Simon Gustafsson. Hans bollbehandling är värd att se. Titta gärna på just när han tar emot och ofta gör en rörelse i samband med första touchen. Här Rosenberg. Berget. Håller i. Och Källqvist gör en närmast omöjlig räddning. Han kan göra det ibland. Kristoffer Källqvist, han räddade två straffar mot Halmstad här och sistens. Den där benparaden. Den hade Peter Gensel varit av en sjuk. Matchens i särklass vassaste möjlighet. Vi får väl kalla det för den första. Kylian är i berget när han tar emot och väntar in och får sin motståndare liggande. Jo Inge Berget, bäste målskytt i Malmö FF.
tvåa i den totala skytteligan med sina 6 mål. Rosenberg. En 2-3 närkamper i viktiga sekvenser som Rosenberg vunnit. Nu ligger han kvar och ont, säger jag. Då är det nog Ekrem dags att rulla ut bollen. Tror jag. En ganska rejäl satsning det där. Ja, han blir faktiskt liggande kvar ytterligare här när han var på väg att resa sig. Men det ser inte alls bra ut. Rosenbergs säsong målmässigt den här. Men han har gjort 2 mål. Förra säsongen gjorde han ju hela 15 på sina 28 matcher. Han hade dessutom flest framspelningar av samtliga spelare i Allsvenskan, 14 stycken. Ja, den fastnar liksom under där. Skönt. Rosenberg springer in och provar åtminstone. Ofta rejäl smärta precis när smällen kommer. Det släpper ofta efter några minuter. Den crossbollen är fin och öppnande för Jotun. Men sina kvicka fötter alltid vill hitta en kreativ lösning. Misslyckas med det här. Då kan Samuel Gustafsson möjligtvis starta någonting, men lite nonchalant så kommer den passningen helt galet och Tinnerholm tar hand om den istället. Simon Kron. Sota tätt på honom. Här Tinnerholm. Resolut spelat av Joel Andersson. Här Simon Gustafsson. Lewicki vet att man måste ta Gustafsson tidigt och det gör Lewicki. Och visar vilken stark bollvinnare han är. Ado. Ja. Det var tjusigt. Jotun. Nollan Kjellqvist i 3 av de 4 senaste omgångarna. Trots då att Halmstad hade 2 straffar mot honom i en halvlek. Friläge här, Berget. Samtliga de där 3 nollorna har också inneburit 3 poäng i de matcherna för BK Häcken. Mellan Lugano och Berget. Det var matchens första varning för den här sekvensen. Noterar vi gult för Uruguays Diego Lugano. Han hade hoppats att komma i form i Häcken, tillräckligt bra form för att på plats i Uruguays lag till Copa America. Men så blev inte fallet. Truppen är uttagen och det fanns ingen Lugano med. Jotun.
Erik Johansson kliver upp. Här kommer Simon Gustafsson, men han är ganska ensam. Utsida finns Nasiru. Kron i duell med Sota som får hjälp av Kalski. Ja, löpan. Det är någonting som man kan, Simon Kron, eller hela familjen Kron för övrigt. Om ni inte visste det sen förut så är pappa Johnny Kron. Han har väl fortfarande det svenska rekordet, tror jag, på 1500 meter. Jag får med att mamma också. På något sätt involverad i varje friidrotten, tror jag. Pekalski. Efter vissa bekymmer får ändå Erik Johansson kontroll på den där. Sudic alltid spelar tufft. Men man ska inte glömma att han faktiskt har en ganska fin passningsfot dessutom. Det vore ju väldigt kul, och inte minst för Sudic själv, om han fick vara skadefri flera säsonger i följd. Men Malmö som har det mesta av bollinnehavet, inte helt överraskande, så brukar det vara på stadion. Erik Johansson. Simon Sandberg, högerbacken som kliver upp. Det är också en spelare som läser spelet på ett väldigt fint sätt. Här kliver han ut mot Jutun. Nadu. Levicki. Tinerol. Boll att hantera för Kron. Eikrem har inte varit inblandad i så mycket än så länge. Thorvaldsson omringad av Malmö-spelare som vinner tillbaka bollen bekvämt. Adu. Hemmapubliken trycker fram Malmö just nu. Det har man gjort för, och då kommer den där passningen något brant för Eikrem. Det gör ju på något sätt att allsvenskan blir bara hetare och hetare, för det är fler och fler arenor och fler klubbar som har supportrar som ser till att stämningen är så där riktigt skön, och det gör att mängder av människor vill gå på fotboll bara för att uppleva det. Så de betyder så vansinnigt mycket för svensk fotboll. Nasiru undan Jotun. Joel Andersson löper mot honom. Effektivt, bra. Joel Andersson här, född 1996. Den passningen går mot Simon Gustafsson. Här är Gustafsson bra. Första, andra mottagningen. Och så bort, där fanns Thorvaldsson, och det var nästan upp ett mål. Häckens bästa möjlighet, Simon Gustafsson i en huvudroll. Skottet kommer från Samuel Gustafsson. Hela det här anfallet
Det är ju tack vare att Joel Andersson här vinner bollen i den där första långa hemlöpningen. Men titta! Det är ett bra jobb av Erik Johansson. Men det är också en bra prestation av Simon Gustafsson. Så mycket trivsamt att se. Det har varit mest snack om annars Simon Gustafssons dåliga humör och vad det har gjort för honom och för laget. Men det vi har sett här de senaste omgångarna, inte minst mot Örebro senast, så var det en Simon Gustafsson som fokuserar på rätt saker. Det är möjligt att han har tagit sig en funderare tillsammans med ledare och andra i Häcken. Försvar, mittfält, väldigt kompakt, väldigt svårforcerat så här långt. Thorvaldsson. Har med sig Samuel Gustafsson på utsida. Provar ett inlägg, men där finns ingen Häckenspelare. Det ser lite brant ut, även om han är löpstark, Simon Kron. Så. Eikrem kliver ner för att hämta upp. Ja, Krons lilla, det är offside. Men Krons lilla vickning, lilla touch. När han på något sätt vet att Rosenberg har gett sig iväg i den löpningen. Titta! Den är eminent. Och här kommer Berget för sitt andra friläge. Och Källqvist, perfekt tajmat. Han rusar ut mot Berget i precis rätt ögonblick, lägger sig och det finns ingen som helst möjlighet för norrmannen att göra mål. Två högklassiga räddningar av Häckenmålvakten. Samuel Gustafsson, liten yta, bröderna emellan. Berget. Så smarta löpningar han tar, Berget. Återigen Simon Kron i en huvudroll. Bra inledning för Kron. Tinnerholm. Glad historia när lagen möttes i Göteborg förra säsongen. Den slutade 3-3. Men det är som sagt, det är anmärkningsvärt att Malmö inte har vunnit sedan 2011. Inte på 6 matcher mot BK Häcken.
Fyra gånger har Häcken vunnit och två matcher har alltså slutat oavgjort. Levicki. Din roll. Levicki på nytt. Tinnerholm, Kron, Berget, undan Lugano. Bra spelat av Robin Olsson. Olsen, resolut för att Tinnerholm kan inleda ett nytt försök från Malmö. Samuel Gustafsson, om man kan säga att man söker en frispark i fotboll, så gör han det här Samuel på ett skickligt sätt. Han väntar precis till Rosenberg kommer, petar undan bollen för han vet att han får en smäll. Och tar den, för han hade egentligen inga passningsalternativ. Då ser det ut på det viset. Malmö kommer ju från borta matchen mot Elfsborg, en väldigt sevärd underhållande fotbollsmatch. Malmö hade ledningen två gånger. Där Elfsborg kvitterade faktiskt i 150 minuten, men det berodde ju på ett bengalavbrott. Simon Kron, vad gör han den här gången? Han har gjort mycket bra den här första halvleken, han provar med en ny tunnel. Levicki hämtar upp. Erik Johansson. Adu. Berget. Svår boll, ändå tar han emot den på ett sånt självklart sätt. Däremot slår han bort passningen. På ett mindre lyckat sätt. Vad kan Nasiru göra? Ensa. Oh! Aj, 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 Erik Johansson. Så vansinnigt illa du kommer i den här kampen. Och så ont det måste göra på Nasiru Mohamed. För det är ingen liten pojk, Erik Johansson. Oh! Där kommer han. Ja, det är våldsamt fult. Det är nästan så att färgen på kortet ska han vara glad för, Erik Johansson. Så illa kommer han i den här kampen. Fjärde varningen alltså. Redan i den nionde omgången. Här kommer inspel och det är Thorvaldsson och det är en målvaktsräddning av Olsen. Som står kvar, vågar vänta. Och när Thorvaldsson inte får den där riktiga kraften så kan Olsen rädda. Det var en bra parad. Vi har fått se tre riktigt fina målvaktsingripande nu. Två av Källqvist och det här från Robin Olsen. Simon Gustafsson mot Samuel Thorvaldsson. Nu kan det gå fort. Thorvaldsson trycks ut av Helander. Ja, det finns väldigt mycket spets när Häcken väl kliver in på offensiv planhalva. Man har spelare som är duktiga på att kombinera skickligt på de där små ytorna. Levicki. Sota läser det. Simon Gustafsson håller undan för Levicki som vinner nästa duell. Bara tillfälligt. Källqvist träffar bollen ganska illa.
Får ändå iväg den en bit. Här kommer Jotun. Jotun får tillbaka den av Eikrem. Rosenberg petar den till Ado som skjuter en bit över. Det är inte så vanligt att Ado gör mål, men han har ju faktiskt gjort det i Malmös tröja. Så här nära var det att Thorvaldsson blev målskytt. Det är en riktigt bra räddning. För han är inne i målområdet, Thorvaldsson. Det är en gammal skyttekung det. Han har gjort ett mål den här säsongen, Gunnar Heidar Thorvaldsson. Det är en spelare som tidigare har vunnit den totala skytteligan. Då bara en Halmstads tröja. Nasiru Mohamed, Joel Andersson. Jotun har en ocean att gå på här. Men det är ändå ett Häcken som är hemma med sju spelare. Ado. Jotun. Bollen går hela vägen förbi samtliga. Berget hämtar upp. Berget utmanar Sota som står för en defensivt vass insats på nytt. Det är lite av en doldis, men han växer mer och mer. Häckens vänsterback Leonard Sota. Nasiru Mohamed utmanar Erik Johansson. Ja, nu får du passa dig Johansson med gult kort och den typen av tacklingar som Johansson alltid sätter in. Det vill till att de blir ordentligt tajmade, annars kommer det vara en annan färg på det där kortet. Bekanski. Faktiskt är Martin Hansson med och är inblandad i någonting som kunde liknas ett väggspel. Jag ska inte prata om fjärdedomen, lovar jag. Eikrem. Här Thorvaldsson. Samuel till Simon Gustafsson. Pekalsk. Gustafsson. Till Simon Gustafsson. Mot Leonard Sota. Passningen är lite brant. Något brant. Men det känns... inte minst när de där bröderna har bollen, även om de är lite sura på varann just nu och pratar om den här sekvensen, så känns det som att det är någonting på gång. När de har bollen under kontroll på offensiv planhalva. Vad gäller avslut på mål. 5-2 totalt sett i Malmö favör. Samuel Gustafsson. Nej, det är ju det. På utsida har han där Nasiru Mohamed. Simon Gustafsson centralt. Nu finns också Thorvaldsson där. Här Leonard Sota kan ladda för skott. Försöker chippa in den där, eller skruva in den där mot krysset. Häcken hörna. Ganska ostört som Leonard Sota får stå precis utanför straffområdet och lägga bollen till rätta. Olsen har ju ändå full kontroll. Och så blir det farligt och Thorvaldsson slår hål i luften. Thorvaldsson var på väg att raka in 1-0. Då blir det... då missar han bollen. Det var ju lite kaotiskt där inne. Vi hittar på det igen. Titta nu, Thorvaldsson vid bortre. Där står han. Och får bollen mellan benen. Det var inte alls vad han hade tänkt sig.
Fortsatt 0-0. Vi är i minut 39 på stadion i Malmö. Malmö har haft två riktigt vassa möjligheter. Numer har också Häcken haft två kvalificerade målchanser. Thorvaldsson. Det är ganska trångt där. Får han någon hjälp? Ja, centralt Simon Gustafsson. Bollen är på vippen att hamna i en bra yta för Naziru Mohamed. Malmö FF är fortsatt det enda laget i allsvenskan som är obesegrade så här långt. Här kommer Eikrem och då är det alltid farligt. Magnus Wolf, Eikrem, Naziru Mohamed. Mohamed kliver in centralt, letar efter Thorvaldsson, men då kommer Erik Johansson dit. I det närmaste perfekt. Och gör det tillräckligt svårt för Thorvaldsson. Vi har Tinnerholm där. Simon Gustafsson blir liggande kvar efter den duellen. Det är nödvändigt för Häckens del att Simon Gustafsson är kvar. När han är på rätt humör så är han definitivt motorn i det här laget, inte minst när Martin Eriksson saknas. Just Simon Gustafsson till Samuel. Naziru. Pekalski, Samuel Gustafsson. Ju längre halvleken har gått, ju mer bollinnehav. Det är känslan att Häcken har. Och just att man vågar ha ett mer etablerat anfallsspel än vad man hade i början av matchen. Lugano provar. Ja, varför inte? Lugano väntar på sitt första mål i Häckens tröja. Meriterad herre, minst sagt. 95 målanskamper för Uruguay. Lagkapten alltså, den senaste VM. Det var ju då han åkte på den här olyckliga knäskadan. Simon Kron. Gustafsson, här kommer Thorvaldsson. Passningen är för brant, för hårt slagen mot Naziru Mohamed. Gananen som har varit med några säsonger nu. En ung kille, han är 21 år i år.
Thorvaldsson är mer rutinerad och har nu hunnit bli 32. Levicki. Rosenberg, annorlunda studs, provar en gång. Sudic är där vid andra tillfället. Det blir ändå hörna utav det där. Nu är det Lugano som blir liggande kvar. Hur gick det för Lugano? Vi ska komma ihåg att han hade en knäskada. Och här blir det alltså ett volleyskott ifrån Rosenberg. Som jag tror kan ha tagit olyckligt, om ni vet, längst ut på foten så att det liksom rycker till. Och där man inte har någon kraft att stå emot. Vi får verkligen hoppas att det inte är hans knä. Fast tittar man på det ansiktsuttrycket så blir man ju orolig för... Ja, han trampar på bollen. Nu ska jag kanske inte leka doktor mer här, men det ser inte jättebra ut för Diego Lugano. Minst 2 minuters tillägg i och med att Lugano blev liggande här ett tag. Han kliver och ställer sig bakom kortlinjen. En slarvig hörna, men Simon Kron får ändå bollen till skänks av Samuel Gustafsson. Och här Eikrem. Eikrem hittar Simon Kron som har bra plats. Eikrem kommer. Det blir ytterligare en hörna. Dansken Vibe har gjort mål för Göteborg i toppmötet på Gamla Ullevi. Det var ju fjolårets skyttekung nu. Eikrems inlägg. Ado. Levicki. Levickis inlägg är bra mot Rosenberg. Som bara touchar bollen. Gör han det medvetet? Eller är tanken att trycka den mot mål? Ja. Det hjälper inte att titta där uppe. Han hjälper inte till ändå. Inte i det här sammanhanget i alla fall. Ja, det kanske vissa tror i och för sig. Det är ju trevligt för dem. Samuel Gustafsson, Simon Gustafsson. Nasiru. Pekalski. Här Leonard Sota. Nej, det var inte alls Sota. Det var Simon Sandberg. Pekalski. Vänder och vrider. Bara sekunder kvar av den första halvleken. Trots att det är mållöst har det varit en hel del ingredienser som har varit ganska trivsamma. Det var väl inte lika trivsamt när Thorvaldsson springer på målvakten där. Jotun säger till om det. Men han fortsätter att tjabbla. Olsen och Thorvaldsson. De hade en ganska lång diskussion där. Undrar vad den handlar om. Olsen... Kanske drog till med lite danska. Och Thorvaldsson. Det var till några välvårda på isländskan, möjligtvis. Målös första halvlek. Men det fanns möjligheter egentligen för båda lagen. Vi minns ju åtminstone 3 avancerade riktigt fina målvaktsräddningar. 2 från Kristoffer Källqvist. Bland annat friläget där från Berget. Och så nicken Thorvaldsson mot Robin Olsen där Olsen vann den kampen. Malmö hade klart övertag i inledningen av halvleken. Men sakta men säkert så
så började Häcken ta för sig allt mer och hade ju också ett par bra målchanser, inte minst då Gunnar Heidar Thorvaldsson. Gunnar, vad säger du själv om dina möjligheter? Du har ett par bra chanser här. Ja, jag har fått två chanser nu som jag ska göra i alla fall ett mål på. Det är en duell mellan dig och Olsen och ni pratar en del om det också, förstår jag. Vad är det ni pratar om där nere? Nej, han tror att jag kommer arbeta in i han och jag är inte den typen av spelare, jag kommer aldrig göra det. Så jag får stå för mig själv och säga att jag kommer inte göra det här. Jag är inte den typen av spelare. Så. Ja, det är bra. Du, Gunnar, vad säger du om prestationen från er sida den här första halvleken? Nej, vi låg den här matchen på det här följande. Alltså hur vi gör nu, alltså, vi ligger lite tillbaks. Så får vi omställningar och vi måste bara göra mål på dem. Alltså. Men nu har vi vuxit lite mer och mer in i matchen och fått lite övertag nu i sista 10-15 minuterna. Så jag tycker vi ska fortsätta så här, så tror jag det kommer sluta bra på oss. Tack för det, Gunnar. Lycka till i den andra halvleken. Thorvaldsson som hade de två bästa möjligheterna var nicken. Och så var det ju den där hörnan som gick perfekt mot Thorvaldsson, men i ett trångt läge. Så gick bollen mellan hans ben när han skulle stöta in den. Kommentar från Malmöhåll får vi av Oskar Levicki. Oskar, för det första, hur är det att möta gamla kompisarna? Nej, det är roligt. Det är en bra utmaning här. De är ett bra lag och spelar bra fotboll, så det är kul. Ja, om du bedömer eran första halvlek, hur låter det? Ja, vi börjar bra tycker jag och har bra rull på bollen. Sen så ändå blir lite stressad eller någonting och slår bort lite många bollar i slutet här, men det är bara att ta tag i det igen. Oskar, jag hörde att du hjälpte Åge en del just i planeringen inför den här matchen. Vad är det framförallt som ni måste se upp med i Häckens sätt att spela? Det är väl deras omställningar främst. De är skickliga där på att ställa om snabbt. De hittar ofta in i ytan mellan backlinje och mittfält. Så det är att hålla koll och göra den ytan så trång som möjligt. Då tackar vi för det, Oskar. In och vila och lycka till framöver. Så här ser det ut på andra arenan. Vi har ju bara en match som är igång samtidigt som våran. IFK Göteborg tog ju ledningen där mot AIK med 1-0 efter mål av Lasse Vibe. Med det ska vi se om vi får tag på lite kaffe på stadion och så är ni välkomna tillbaks när det närmar sig spel i den andra halvleken. Då är vi tillbaka på stadion. Det är mållöst efter en spelad halvlek, men det fanns ett antal chanser som ändå är värda att se en gång till, så vi gör väl det nu. Det var Eikrem, det var Rosenberg och framförallt Berget då, eller framförallt Kristoffer Kjellqvist, för den där räddningen, den är ju alldeles lysande, handbollsräddning. Och Harege, om han fortsätter så där börjar han väl tro på spöken. Här Simon Gustafsson i en fin aktion och det är ganska nära att bollen hamnar hos Thorvaldsson vid bortre. Det skulle handla mer om Thorvaldsson längre fram. Det ser nästan ut som Gerardsson tror på något liknande. Simon Kron var framgångsrik i flera tillfällen. Berget framme, men Kjellqvist ute i helt rätt tid. Kliver ner och gör sig stor. Då är det värt att ta den där smällen. Den frisparken från Samuel Gustafsson gav Thorvaldsson en ganska stor möjlighet. Men Robin Olsen visar att han är en skicklig målvakt. Det fick han göra även när Leonard Sota fick stå ganska oattackerad och sikta länge. Det leder fram till den här hörnan och då står Thorvaldsson och ska nypa in 1-0. Men ni ser själva vad som händer där. 7-5 i antal avslut totalt sett. Malmö leder hörnstatistiken, bollinnehavet till fördel också där för Malmö. Och som sagt, det spelas bara en match tillsammans eller med samma starttid som den här i omgång 9. Vi avrundar ju omgång 9 i kväll. Vi kanske ska ta en titt på de där resultaten, för de var ju intressanta på sina håll. Djurgården vann alltså igen mål på övertid där när man gjorde 3-2 målet mot Halmstad. Kalmar vann på bortaplan. Det var för första gången den här säsongen.
Gävle invigde sin nya arena. Den heter ju Gavlevallen. Och det blev en succéstart med 3-1. Elfsborg vände underläge mot Helsingborg till seger. Och det gjorde att vi har just nu Elfsborg i serietopp. Norrköping besegrade Hammarby som har haft en tung period utan Kennedy. Men lite grann som jag var inne på inför matchen, att båda lagen har offensiva kvaliteter som är sevärda, och båda lagen har ju stundtals åtminstone visat det. Häcken inledde matchen väldigt lågt för att sakta men säkert ta för sig allt mer. Men just de här individuella prestationerna som finns, den spelartypen i båda de här lagen, det gör ju att det hela tiden kan hända någonting, även om försvarsspelet är bra. Rosenberg och Eikrem som kliver ut där. Det är ju faktiskt så. Det är ju faktiskt så att Häcken nu har hållit nollan i 5 halvlekar i följd. De här, de håller alltid hög klass. Får väl se om det blir sådana där fester, Champions League-fester, som det var förra säsongen. Det var ju någonstans där som publik, eller kulturen just för supportrarna, tog en dimension ytterligare. Och det har man ju också tagit med sig till Allsvenskan, och det tackar vi för. Inför den andra halvleken, vi ska se om vi, ja visst, vi har Åge med oss. Åge, vad har du framförallt tryckt på inför den andra här? Nej, vi må bredda mycket bättre. Vi har forcerat spel in i mitten, och där häckar mycket folk när vi anfaller. Så vi får bredda mycket mer och skapa 2-1 på kant på ett bättre sätt och prova komma runt om. Hur är respekten för deras omställningar? Nej, vi vet ju, den ligger ju alltid där, det är ett spel som vi måste hantera oavsett vem vi möter. Lycka till, Låge. Tack. Nu rullar vi på med den andra halvleken. Vi gör det till de skönsjungande supportrarna. Då är vi igång, och vad skönt. Och jag behöver inte presentera vilka som dömer matchen. Då blir det mycket enklare allting. Lugano är kvar på banan. Det var trevligt att se. För det såg lite otäckt ut när han täckte det där skottet från Rosenberg, var det väl. Han var rädd att hans knäskada hade gått upp igen. Ado, bra mottagning. Rosenberg. Rosenberg provar skott, det kan han ju! Och det är en ny kalasräddning, Kjellqvist. Rosenberg vänder om, siktar in sig och stillastående levererar han det här hårda skottet. Välplacerade skottet. Kjellqvist är i en ruggig form. Den saken är ju helt klar. Eikrem, bra löpning, Jotun. Bollen hamnar här hos Selander som får hela den där foten under. Och då hamnar bollen ofta ungefär den han gjorde nu. En bra inledning av Malmö FF, bra inledning av Kjellqvist. Det är en händelserik inledning här av den andra halvleken. Det där är ju en spelare som kan bjuda på de mest spektakulära räddningarna, men också en hel del annat. Jag tror aldrig jag någonsin har kommenterat en dragning, en tunnel, så som den som Kjellqvist bjöd på när han vid ställningen 0-0 tunnlade Ekenberg för ett par år sedan. Här kommer Eikrem. Fastnar på Sota. Joel Andersson, Thorvaldsson.
Ja, den är bra. Och då är det 1-0! Simon Gustafsson lägger bak den till Samuel som drar till. Och det är ett skott liknande Rosenbergs, men med ännu bättre kvalitet. Brödna Gustafsson ger Häcken ledningen. Och då blir det lite spöklikt på Malmö stadion igen. Ja, han får med sig en bevakare. Ser att brorsan kommer, lägger den där lilla klacken. Den är enkel, men den är så smart. Och på ett tillslag, Samuel Gustafsson. I minut 48. Samuel Gustafssons andra mål för säsongen. Tappar Malmö bollen, det kommer sprida visslingar. Sen tappar Naziro fotfästet. Adu. Erik Johansson. Eikrem. Simon Kron, har han någon med sig? Ja, det är ett samlat Häcken som... ...som tar emot Malmö. Hur mycket Malmö börjar fundera över det där. Man säger alltid att det spelar ingen roll hur andra matcher har gått. Men om det sätter sig rent mentalt, att ska det vara så svårt att besegra Häcken? Naziro, Jotun. Det börjar hända saker nere vid Malmös bänk. Man börjar agera. Passningen är bra från Thorvaldsson. Här kommer Naziro. Samuel Gustafsson, målskytten. Naziro på nytt. Nu är det de där små ytorna. Här kommer Samuel på nytt. Och Häcken är duktiga. Häcken är väldigt svårstoppade i de där ytorna. Och nu känns det nästan som att när de komponerar strax utanför straffområdet, då vågar Malmö inte gå på. Man har faktiskt ganska stor respekt, skulle jag vilja påstå, inte minst för bröderna Gustafsson. Nu kommer en klackspark från Thorvaldsson. Nu har tuppkammen växt, även om Simon Gustafsson inte har så mycket hår. Ja, däremot Samuel här. Naziro. Då brister det lite i den kommunikationen. Väldigt fart på Tinnerholm, men han är omringad av Häckenspelare. Häcken spelar just nu väldigt bra fotboll.
krossen är tänkt för Jotun. Den når också tänkt adress. Här Berget. De har så fina möjligheter att ge Malmö ledningen i första halvlek. Ja, publiken är missnöjda. Nu räcker det med en passning som går lite feladresserad, så börjar publiken att vissla. Man har höga krav på sitt Malmö. Här bollen in mot Rosenberg. Mot Berget går den vidare och här kommer Levicki, men han får stanna upp. Vad kan Berget göra här? Det finns ju ingen yta alls. Han vinner ändå en hörna. Rosenberg brukar kliva fram när det är som jobbigast. Frågan är om han gör det nu. Malmö förbereder också kvällens första byte. Det är Tibiki som ska in och ersätter Simon Kron som har sprungit sig trött. Jag tycker att Simon Kron får med beröm godkänt för sin comeback efter skada. Pavel Tibiki in för att till att börja med hitta en kvitteringsmöjlighet. Jotun, Eikrem. Eikrem har ett spelsinne som få. Erik Johansson är högt upp. Vinner den duellen. Vad hamnar nästa? Johansson på nytt. Det är nästan brottning i det straffområdet nu. Bollen ut till Tibiki. Park. Krossen mot Sibiki. Försöker nicka ner mot Rosenberg, men då är Pekalski hemma och hämtar in. Kommer den där ytan igen. Simon Gustafsson har med sig brorsan Samuel. Vad händer nu? Simon Gustafsson väntar. Passningen är bra mot Nasiru Mohamed. Det är 2-0 till BK Häcken. Och det är som att det växer upp ett stort spöke på nytt. Ta mig tusan. Malmö är i jättetrubbel på nytt mot BK Häcken. Som i en spelvändning som är alldeles strålande. Med kyla. Med koncentration. Och Simon Gustafssons passning är enkel. Men den kommer i perfekt läge. Och det där är ju en lobb från Nasiru Mohamed. Som är förträfflig. Det står 0-2. Är det möjligt att Häcken ska spöka för Malmö på nytt? Jag upprepar, de senaste 6 mötena inför kvällens 4 segrar, 2 oavgjorda i Häckens favör. Och så säger alla tränare och spelare och ledare att traditionens makt har ingen som helst betydelse. Då undrar jag, vad är det då? Naturligtvis är Häcken ett skickligt lag. Det är ju kanske den främsta anledningen då. Intressant fortsättning, för nu kommer Malmö att kliva på med allt vad man har. Man har nämligen inget att välja på och det kan bli väldigt intressant att följa det. Det kommer också öppna för kontringsmöjligheter för ett av seriens kanske bästa lag. Just vad det gäller att ställa om på skickliga spelare som bröderna Gustafsson, Nasiru och Thorvaldsson där fram.
Levicki. Lugano framför Rosenberg. Simon Gustafsson. Häcken har möjlighet att tangera sitt eget klubbrekord på tre raka hållna nollor i allsvenska bortamatcher. Man har dessutom möjlighet att tangera klubbrekordet på tre raka allsvenska bortasegrar. Sibicki. Få tillbaks bollen, om den något turligt. Inlägget helt misslyckat av Tinnerholm. Publiken blir allt mer frustrerad. Nasiro, det gör Levicki väldigt bra. Lugano går omkull, får frisparken med sig. Ja, Eikrem. Fyra mål på de två senaste matcherna. Det skulle behöva komma ett eller ett par även ikväll. Och ganska snart skulle det första behöva komma för Malmös del. Berget. Det är ju de här norrmännen. De ger ändå Malmö ett hopp här. De har gjort 7 av Malmös senaste 8 mål. Och då kan han hitta på saker från egentligen ingenting. Levicki. Berget. Berget. Då spelar man lite svårt. Det fanns alternativ i Adu centralt. Full aktivitet nere hos Hareide. Bollen mot Eikrem. Via Pekalski till en hörna. Nästa inlägg mot den främre delen. Rosenberg är där och vad händer nu? Lugano, hans menar Malmö-spelare, men de menade inte speciellt mycket för det är inga större protester. Men det är ytterst nära att bollen hamnar precis framför Filip Helander. Här då Levicki. Det är mycket kraft, mindre bra riktning. Levicki har ju ändå gjort en del mål sedan han hamnade hos Malmö. På 69 allsvenska matcher gjorde han 2 mål för Häcken. Han har redan nu gjort 2 på sina 8 matcher för Malmö.
Sudic lägger den på 34:e raden. Adu. Slarvigt på nytt. En enkel passning i sidled, oattackerad. Ska inte behöva hamna där. Filip Helander. Ja, Hareide. Han skrattade lite när jag frågade om det var ett spöklag eller om han trodde på spöken. Ja, det kanske inte var så märkligt, men på 6 försök har han faktiskt aldrig besegrat Häcken i Allsvenskan. Just Hareides facit mot Häcken är 0 segrar, 3 oavgjorda, 3 förluster. Joel Andersson. Samuel Gustafsson. Simon Sandberg lyfter den mot Thorvaldsson. Och klockan tickar på till fördel för Häcken. Eftersom Hisingslaget har 2-0-ledning. Det är ju ett faktum att Häcken så här långt har varit bättre på bortaplan än hemma. Ett bollskickligt lag. Man kan hålla i den på det här viset för att man är passningsskickliga. Tekniskt finurliga. Frispark för Naziro. Sen är det viktigt för Häckens del som ju har visat kvaliteter under flera år tidigare. Att när man nu får ny arena, den invigs ju här efter uppehållet. Bravida Arena. Att det blir lite som en borg för Häcken och kanske kan man börja locka lite mer publik, för det är ju ynkligt lite som kommer till Gamla Ullevi. Och tidigare Rambergsvallen, trots att Häcken spelar bra fotboll så har publiken inte kommit dit. Men med en ny fräsch arena så kanske. Simon Gustafssons hörna går via Lugano. Och där nere har Olsen ganska bråttom nu. Väg i Malmö att förbereda ytterligare byte. Jag ser att Rakip håller på att förbereda sig där nere. Pekalski, stabil matchen igenom. Lyfter den mot Thorvaldsson. Är Naziro också skicklig. Just nu, så som matchbilden ser ut just nu, så har faktiskt Häcken kontroll på det här. Martin Hansson skakar på huvudet när Malmö vill ha frispark. Nästa byte. Vi hade stora förväntningar på Ekrem ikväll, inte minst efter hans två senaste matcher inför den här, men ikväll har han egentligen inte kommit någonstans. Är det Dal Rakip då? Fel inkast. Det är inte varje dag. Gjort hon inte så glad. Annars är han ganska glad nu för tiden, för han har blivit uttagen i Perus lag till sydamerikanska mästerskapen nämligen. Det är ju i och för sig inte så kul för Malmö, för han kommer att missa de två sista matcherna innan uppehållet i och med det. Här kommer målskytten. Missar bollen den här gången, men behåller initiativet.
Får tillbaka bollen här, alltså Samuel Gustafsson. Där är Simon. Simon med klack som höll på och friställa brorsan. Thorvaldsson. Och här Joel Andersson. När Häcken går till attack så känns det återigen farligt. Ja, man hade en olycklig start på Allsvenskan och många räknade bort Häcken. Man har vunnit tre av de fyra senaste, är på väg, på god väg att slå regerande mästarna. Och man gör det på ett sätt där man spelar en fotboll som visar att Häcken kan vara med högt upp i den här tabellen. Sibicki. Han har Sota emot sig. Och Sota emellan. Väl placerad. Ny hörna för Malmö. 14 148 åskådare på plats. Levicki. Inspelet är bra. Rosenberg provar. Oskar Levicki, han är fostrad i Malmö FF och sen tog han vägen via Bayern München innan han hamnade hos BK Häcken. Blev ju 2012 årets nykomling i Allsvenskan. Keep. Naziro förbi Helander, han har med sig Thorvaldsson. Och så Thorvaldsson! Och det är nära att han skruvar in 3-0 och i så fall hade stängt den här matchen, det är mycket troligt. Ja, det är bra gjort. Han ger sig själv tid med en enkel dragning. Irriterad ordentligt. Så det ser det ut när armbågen träffar Ivo Pekalski. Martin Hansson ute och pratar med assisterande. Och vad händer då? Oj, nu ska vi nog lugna ner oss pojkar. Nu är det oerhört irriterat, frustrerat där nere. Armbåge från Rosenberg och Häcken menar på att det måste bli konsekvens på det. Men det blir det inte. Ado.
Liljoton mot Rosenberg. Frustrationen växer, inte bara på planen. Dryga kvarten kvar. Ganska enkelt får Pekalski frisparken där. Han kanske fick den som lite bonus för att inte Rosenberg fick något kort. Och så är det en ny situation. Simon Gustafsson kommer sent in mot Ado. Då får han kort. Det är nog inget att säga om. Däremot så kanske det då skulle varit ett kort åt andra hållet också. Men hoppas inte det här urartar nu, för det är så mycket som har ändå varit positivt med matchen. Men nu börjar det bli väldigt dålig stämning här. Levicki, det gör han bra. Öppnar här för Jotun. Ska Malmö ta sig in i matchen? Ado. Erik Johansson. Tinnerholm. Häcken reder ut. Simon Sandberg. Och så får han en tryckare. När Tinnerholm går mer på spelare än på boll. Lägg fokus på fotbollen nu. Nu är det mest fokus på helt annat. Det kommer ett kort utanför bild på Rakip som jag tror säger någonting som han inte borde. Det känner jag igen. Säga saker som man inte borde mena. Ny frispark, ny frustration på stadion. Pekalski nere. Halkar efter Göteborg som just i detta nu är i serieledning när man har 2-0 mot AIK. Inga stora differenser det handlar om. Och till och med 3-0 och det verkar avgjort i Göteborg. Här är det inte avgjort, men det är jättefördel för BK Häcken. Jotun på nytt. Och så Rakip, och det är ju nästan öppet mål där borta. Bollen en bit över. Oj, så nära att Rakip tar Malmö in i det på allvar. Jotun med förarbetet. Ja, han gör ju helt rätt. Han bara vänder utan att ta i, så försöker han styra in den i bortre hörnet något högt. Här är en annan gammal Malmö-spelare. Han är inte så gammal i och för sig, men det är Redzepi som ska ersätta Thorvaldsson. Redzepi som faktiskt fixade guldet till Malmö 2010 med ett avgörande mål. Dadan Redzepi som kom till BK Häcken från Bromma pojkarna. Jaha, Kjellqvist. En liten dragning. Får han frispark när Rosenberg trycker till lite grann. Han är inte rädd för att prova, Kjellqvist. Det var ingen tunnel den här gången i alla fall. Undrar om han funderar på det. Ska jag göra en tunnel?
Joel Andersson stoppas av Tinnerholm. Det är väldigt irriterat nere mellan, inte bara på läktarna är frustrerat, mellan bänkarna så händer det saker och man är väldigt irriterad på varandra. Jag vet inte exakt vilka det är ett gäng där nere, men det rapporteras att man är rejält oense åtminstone. Jotun. Ja, har det i det. Det verkar hopplöst att besegra Häcken. Fortsatt god stämning där uppe. De har inte gett upp. Och varför ska de göra det? Det är 11 minuter kvar plus tillägg. 12-9 avsluten. Avslut på mål. Ni ser att Häcken har 6. Malmö har bara 4. Kjellqvist lägger långt. Nasiro blir liggande kvar. Berget tar bollen, möter ett samlat. Oerhört kompakt och välfungerande Häcken över hela banan. Simon Gustafsson väljer att bara hålla i bollen och det gör han på ett starkt sätt. Recepi. Levicki. Adu. Det är inte den där vågen av Malmötryck som man kanske hade förväntat sig. Det är mer frustration och ett Häcken som håller ihop det. Och nu är det mindre än 10 minuter kvar. Ivo Pekalski har gjort en lysande match. Och så var fint när Malmö-publiken, de flesta av dem åtminstone, applåderar Ivo Pekalski. Det är lite grann som tack för senast. Det gillar vi. Aboubakari är det som ersätter. Från Åtvidaberg inför den här säsongen. Det är lite grann kanske tanken att Aboubakari skulle vara som Levickis ersättare. Här bjuder Ado Simon Gustafsson på någonting. Erik Johansson är där och räddar upp situationen.
Nasiru går omkull och får frisparken med sig. Spelet, inlägget för högt, för långt för Recepi. Leonard Zuta. Men någonstans är det ju, det är laget Häcken. Det är liksom inte en eller två spelare, utan det är ett helt lag som på ett föredöme. Titta på den! Recepi! Åh, titta och njut! Simon Gustafsson kan göra saker på en fotbollsplan som nästan ingen annan. Han har fått en mycket kritik, men han kan så mycket bra. Och om man håller sig till det så blir det ju en spelare som i hela Sverige kommer att ha sån nytta av. Berget. Mot den bortre delen där är Kjellqvist. Enkelt och bekvämt så plockar han ner den. Som lämnar den. Häcken fortsätter att hålla i bollen. Den vinner Levicki. Han är alltid stark i duellspelet. Annars känns det som att, ja, jag vet inte vad, men Malmö springer där och småattackerar en och en och verkar inte tro på det. Det är lite märkligt. Ado. Mot Tinnerholm. Sibicki. Det är för trångt, det är för många Häckenspelare emellan. Och det blir inget heller denna gång. Abubakari. Simon Sandberg. Som har hållit rent på den där högerkanten. Lugano med det långa benet. Simon Gustafsson såg inte Ado där. Johansson förlorar den duellen. Simon Gustafsson letar efter Naziru. Naziru Mohamed letar skottläge. Väljer istället Abubakari. Häcken gör ytterligare ett byte. Binako är det som ska in. Han har bara deltagit i en match tidigare. När klockan tickar mot minut 87 så lämnar Joel Andersson. Han har sprungit enormt mycket. Men det sägs att den här unge killen Joel Andersson har en oerhörd kondition. Men som sagt, det är många som har sprungit. Man har jobbat för varandra. Ett Häcken som såg frustrerat ut för några veckor sedan. Där ingenting verkade fundera och man sprang mest och gnällde. Och spelet, ja, det stämde inte alls. Nu är man på väg mot fjärde med segern på fem matcher. Och helt plötsligt ett lag som verkar vara i mycket större harmoni. En läcker framspelning från Simon Gustafsson till Naziru. Ado. Bollen är för svår och för brant och för hård. Och det går inte. Inte ens Rosenberg kan hantera den typen av passningar. Thank you.
Samuel Gustafsson och Binako. Ja, men det var ett inhopp det. Första allsvenska målet. Det gör att Gerhardsson får ett glädjespel. Eggson Binako. Han hoppar in och minuten senare så punkterar han mot mästarna. En ny spelvändning. Och Häcken kommer på bred front som man alltid gör. Och man tar det så lugnt och så vackert. Och det där är ju ett avslut som är alldeles strålande av en kille som inte har fått mycket speltid. Kliver in på det där sättet. Han är född 95. Och hur iskallt som helst gör han sitt första allsvenska mål. Och det finns en liten klack med Häckens supportrar på plats. Och det är de som hörs på ett spökligt stadion. Häcken kan inte förlora mot Malmö FF. Av någon märklig anledning. Så hur stabila Malmö FF än är och har varit de senaste åren så kan de inte vinna mot Häcken. Fem minuters tilläggs kommer upp på tavlan här, så domaren har ändrat sig sen vi fick besked. Fem minuter, men det är ett Malmö som inte kommer ta upp det här. Det är klart att det kan hända märkliga saker i idrottens värld, men ingenting talar för det. Häcken har efter sitt ledningsmål som kom tidigt i den andra halvleken haft fullständig kontroll, imponerat storligen. Undan Naziru. Tinnerholm. Väggspel, Berget. Det blir lite för långt. Ingenting går som det brukar. Det brukar gå så fint och smidigt. Skottförsöket täcks naturligtvis. Kan det bli något för Berget? Svaret är nej. Ja, det blir en hörna till slut ändå. Tungt, tungt för Hareide. Slutskedet mot Elfsborg hade man ledningen 2-1. Elfsborg kvitterade en pinne. Häcken på hemmaplan. Noll poäng. Övriga toppkonkurrenter, flera av dem tar poäng, segrar. Inspelet undan av Simon Sandberg som fortsätter att vara placerad i rätt position. Hans pappa ska förresten delta i SM-finalen i handboll. De spelas på söndag. Delta i form av tränare för Alingsås. Simon Sandbergs pappa alltså. Jag vet ju inte hur det är med Jotuns pappa, för han känner jag inte till. Här är Jotun.